5, 4, 3, 2, 1. Kör. Höger 5, vänster 5. Till höger 4, sten inner. Till vänster 5 över grön 60. Och vänster 2 minus som nyper, sten inner. Höger 3, 50. Höger 2, sten inne som nyper över grön. Omgående vänster 3 minus. Omgående vänster 3 minus. Till höger 4 plus över grön. Sten ytter, vänster 3, 50. Höger 2 plus. Höger 2 plus här framme, 40. Till höger 2 plus igen. 40 och höger 3 minus, sten inner. Till vänster 5 som nyper. Vänster 5 som nyper, till höger 5. Till vänster 2 som nyper minus, pass upp sten inner här. 40. Vänster 6 över krön, 40. Vänster 6 till höger 4 över krön som nyper något, 30. Och vänster 4, 40. Hånor höger plus över krön. Hånor höger plus över krön. Till vänster 2 plus som nyper. Vänster 2 plus som nyper, 40. Vänster 4 plus över grön 30 och vänster 3 till höger 2 plus. Höger 2 plus till vänster 5. 50. Höger 5 minus 40 och vänster 3 plus. Vänster 3 plus. Höger 4 minus 60. Höger 5, 40 och vänster 4, halvlång, ner 40. Till höger 4, 60. Höger 3, sten inne som nyper 2 över krön. Till vänster 2 över krön. Nyper 2 här. Till vänster 2 över krön. 100. Vänster 2 plus över krön. Där uppe, triangel. 40 och så höger 3 som nyper. Höger 3 som nyper. 40 och vänster 4 plus till höger 4, sten inner. Vänster 4 plus som nyper 3 minus. Ner 60 och höger 5 som nyper 2. Höger 5 som nyper 2 här. 60. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus 80. Höger 5 minus över krön, 120 förbi vägskäl. Pass upp vänster 3 som nyper 2 minus här. 100. Nyper 2 minus, 100. Höger 3 där framme, 60. Och vänster 4 plus 40. Höger 5, 40 och kort vänster 1 i vägskäl där framme. Sten inner, 60. Höger 3 minus, krön i vänster 5 minus. Till höger 5 minus, 120. Vänster 5 över krön, lång 100. Till höger 3 plus, 60. Höger 3 plus där framme, 60. Och vänster 2 över krön, pass upp som nyper. Vänster 2 som nyper, sten inne, smalt 50. Höger 4 minus 40. Vänster 4, 40. Höger 5 till vänster 5. Till höger 6, 50. Höger 4 över krön mellan stenar. Höger 4 över krön mellan stenar. Vänster 5, 50. Höger 5, 40. Vänster 5 minus. Dubbelvarning upp 40. Vänster 4 plus över krön. Sten ytter. Höger 4, 50. Höger 2 plus där framme. Sten inner. Till vänster 3 plus. Till vänster 3 plus. Till höger 4. Till vänster 5. Till vänster 5. Till höger 6 över krön. 60 och vänster 5 minus. 100. Vänster 3 plus halvlång här. Som nyper över litet krön. Kom igen, går bra. 60. Höger 4 plus. 60. Höger 4 plus. Till vänster 5. Höger 2 i vägskäl. Lite snabbt, höger 2 där framme i vägskäl. Ja. 100. Höger 5 minus över krön. 100. Vänster 5 minus. Halvlång över krön. 80. Höger 5 förbi vägskäl i vänster 5. Smalt. Höger 5 till vänster 5. Smalt till krön 40 och höger 5. 100 och vänster 2 som nyper här nere. 100 och så vänster 2 som nyper där framme. I höger 5, 300. Till höger 5, 300.
vägskäl, dubbelvarning, 150, höger 4, över bro, till vänster 4 plus. Höger 4 över bro alltså, dubbelvarning. Till vänster 4 plus, 120. Till vänster 4 plus, 120. Och vänster 5, 100 och så höger 2 där uppe i skogen. Höger 2 alltså. Går bra. Vänster 6 över krön till vänster 2. Vänster 2 kommer direkt på här. Höger 5, vänster 5. Till höger 5, 80. Vänster 4 minus över krön 60 och hånord höger i vägskäl. Vänster 4 minus. Så hånord höger där framme i vägskäl. Sten in här. 60. Vänster 4 till höger 5 över krön. 40 och höger 2. Smalt. 40 och höger 2 smalt. Till vänster 2. Höger 2 här till vänster 2. Pass upp sten in här. 60. Vänster 6 över krön till vänster 4 minus. Vänster 4 minus. Höger 4 plus halvlång. Vänster 5. 120. Och höger 3 minus där uppe. Till vänster 6. 50. Och vänster 5 som nyper 4 till höger 4 minus. Nyper 4 till höger 4 minus. Och vänster 2 plus sten inner. Öppnar och nyper. Höger 2 plus som nyper. Fast upp sten inner. Till vänster 5 minus. 100. Höger 3 minus. Pass upp sten inner. Höger 3 minus sten inner. Vänster 5. Höger 5 förbi vägskäl. Vänster 4 sten inner. Till höger 5 över krön. Som nyper lång och nyper något. Till vänster 6, 50. Förbi skylt. Vänster 5 minus 40. Och höger 4 minus. Som öppnar och nyper. Höger 4 minus som öppnar och nyper. 6. Vänster 6, 80. Höger 5 minus till vänster 5 minus. Vänster 4 minus har vi krön. I höger 5. Omgående kort vänster 2. Höger 2 minus. Vänster 2 till höger 2. 80. Vänster 2 är vägfärd efter där. Går bra Håkan. Vänster 2 är vägfärd där nere. 80. Sen har du höger 2 minus. Sten inne där framme. 40. Höger 4 minus. Vänster 5 minus. 200. Öppen vänster 1 i vägskäl där framme vid ladan. Pass upp smalt. 100. 100. Så höger 2, 80. Så har du vänster 5 över krön. Omgående höger 2 plus sten ytter. Vänster 5 omgående höger 2 plus sten ytter. 80. Öppen vänster 1. Öppen vänster 1. Sten inner. 60. Höger 3 till vänster 5 där. 80. Höger 5 minus. Sten inner. 50. Vänster 5 i höger 4. Sten inner till vänster 2 minus. Till vänster 2 minus här. Där fram har vänster 2 minus. Vänster 5 till höger 3 minus 60. Höger 3 minus här. 60. Höger 6. 60. Höger 6 mellan räcken 60 och vänster 2 där uppe. 180. Går bra, kom igen. 180, ja. Gå på bara. Sen har du en höger 5 som nyper 2. Trångt förbi mål. Höger 5 som nyper 2. Går bra. Till vänster 5. Höger 5. Nu kändes det riktigt bra tycker jag.